Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av vår tvodd på Help Me. Idag ska vi prata lite grann om hur man planerar för sin framtid. Frågor som är komplexa och som vi får väldigt många ärenden inom. Och till vår hjälp har vi återigen Claes Ottosson, vår mest seniora jurist från juristbyrån Independia Law. Välkommen Claes. Tack så mycket. Claes, vad tycker du att våra följare ska tänka på när det gäller att planera sitt testamente? Det är viktigt att man följer de formföreskrifter som finns i lagen. Att det är skriftligt, att man skriver under och att man bevittnar att testamentet bevittnas av två personer. Det är väldigt viktigt. Det är också viktigt att man uttrycker sig väldigt klart i sitt testamente. Det får inte missförstås, för man är ju inte där själv och kan förklara vad man menade när det väl öppnas och någon ska tolka testamentet. Men sen vet jag att det är ofta mer komplicerat än så. Man pratar om särkullbarn och när kan jag få mitt arv. Vad är viktigt att tänka på när det kommer till de frågorna? Det är viktigt att tänka igenom hur man verkligen vill att det ska vara den dagen man har gått bort. Vill man att en sambo ska kunna bo kvar i bostaden så kanske det är viktigt att man testamenterar till sambon, antingen med äganderätt eller med fri förfoganderätt. Särskilt då om man har barn som inte är gemensamma. För det är nämligen så att barn som inte är gemensamma får ut sitt arv genast efter förälderns död. Okej. Och förutom det, när man är sambos, det är inte självklart att en sambo får bo kvar i huset eller lägenheten som man äger till exempel? Nej, på inget sätt självklart. För att sambor ärver inte varandra överhuvudtaget. Med mindre än att man tillskapar ett testamente. Det är mycket att tänka på. Det är absolut en hel del att tänka på. Och samma regel som med sambor gäller ju om man är gifta och har barn från ett att den som går bort har barn från ett tidigare äktenskap. Så kallade särkullbarn. Då är det också viktigt att vara lite om sig och kring sig med det här med testamenten. Just det. Samtidigt så är det viktigt att man funderar över om det är så att man kanske vill ge något till någon särskild organisation eller så. Som ett behjärtansvärt ändamål. Och det är också viktigt att om man särskilt vill att någon byrå eller smycke eller någon särskild släktklinod ska gå vidare i släkten på rätt sätt. Att man också då testamenterar det till den som man tänker sig ska kunna förvalta det här. Men samtidigt kan man ju inte ge bort hur mycket som helst. Nej. För att ens barn är ju garanterade någonting i alla fall. Ja, vad tänker du där? Hela arvet kallas för arvslotten. Och om man då har två barn så ska de ju ha 50% var i ursprungskriterier. Men laglotten är hälften av det och den kan man inte göra inskränka på. Jag förstår. Sen finns det ju det här med framtidsfullmakt. Vad är det egentligen? Jo, det är en relativt ny möjlighet att själv disponera över hur man ska ha det med sin ekonomi och med sina personliga omständigheter den dagen man inte längre själv kan bestämma över detta. Okej, där man fortfarande är i livet men inte är kapabel att sköta sin ekonomi eller vad det nu kan vara. Ja. Då kan man alltså anförtro det här till någon som man har förtroende för. Dels kan man vidtala personen och dels kan man själv bestämma vem man har förtroende för. Man riskerar alltså inte att få en god man eller förvaltare om man gör det här på rätt sätt. Okej. Och det här ersätter ju inte testamentet utan det är någon form av komplement eller? Ja, det är det. Det är någonting som man egentligen borde göra genast. För vi vet ju inte vilken dag vi kan råka illa ut vid en trafikolycka eller annat. Och själv inte kunna ta beslut om framtiden. Mm. Om man då ska ta tag i det här. Man kontaktar en advokat eller jurist och får hjälp. Ska det här sen registreras eller godkännas någonstans? Eller är det bara ett papper som är underskrivet och som är bevittnat och så är det färdigt med det? Mm. Det räcker att den här framtidsfullmakten finns hos fullmaktshavaren. Okay. Det vill säga den som man har satt att kunna sköta sina angelägenheter framöver. Och där kan man också göra så att man i fullmakten bestämmer om det är tingsrätten som ska bestämma när fullmakten ska börja gälla
eller om den som man faktiskt har anförtrott fullmakten själv får bestämma när den ska börja gälla. Jag förstår. En sak jag har tänkt på det är när det kommer till testamente. Finns det hur ska man förvara det? För jag tänker om man går bort, det måste ju vara enkelt för de anhöriga att komma åt det. Ska man meddela i förväg var det finns eller hur brukar man göra det? Jag tycker att det är bra om man låter ett testamente ligga i bankfack eller i annat förvar. Och själv har kopia där man skriver på kopian att testamentet förvaras på den och den platsen. Ja. Så att alla vet att det finns ett original som går att få fram. Stort tack Claes, tack ska du ha och tack för att ni tittade på Helpemis tvodd. Välkomna nästa vecka med nya intressanta ämnen. Tack så bra. Tack.